Nu ska vi äga dem, du. Du är lite längre fram än vad jag är. Ja, men, vänta in dig lite då. Han är över oss. Sköt på bossen. Det var någon här. Han sköt. Oh, han är nere. Ja. Han är nere mycket. Alla tre döda. Jag tog alla tre. Hundarna blir tokiga nu.